Så, välkommen till en ny video. Idag ska vi sätta på en frontläpp på F30. Och jag har köpt den äkta kolfiber, så den har typ runerat mig. Den var svindyr. Och jag hoppas verkligen inte att jag skrapar sönder, vilket jag säkerligen kommer göra. Hur som helst, jag håller på att vänta nu på att garaget ska bli lite varmt. Trots att det är vår så är det fortfarande ganska kallt. Men ja, det är vad vi ska göra i alla fall i den här videon. Och glöm inte att prenumerera och likea och dela videon så hittar flera kanaler också. Så syns vi i videon. Så, då var det äntligen dags att packa upp frontläppen. När jag plockade upp den här frontläppen för första gången, jag har aldrig riktigt hållit i äkta kolfiber tidigare, inte några större delar. Alltså, man blir helt chockad över hur lätt kolfiber är. Alltså, den väger verkligen ingenting. Och som ni ser här, liksom, detta är ungefär hur den kommer sitta. Och det ser riktigt, riktigt nice ut. Och dessutom, den här frontläppen har verkligen kostat mig en halv förmögenhet. Jag hoppas verkligen inte den trillar av. Men alltså, shit, jag har aldrig tyckt att kolfiber har sett särskilt bra ut, men alltså det är verkligen snyggt. Thank you.
nu är läppen äntligen på plats och vilket lyft det blir på de här BMW-fronterna. Alltså det är verkligen någonting som saknas längst ner på de här fronterna. Det blev så jävla nice alltså. Så då får vi bara hoppas att den sitter kvar och inte trillar av och att jag inte skrapar sönder den. Och nästa vecka är tanken då att vi ska sätta på de nya fälgarna. Så om du inte vill missa det så glöm inte att prenumerera, likea och dela videon så fler hittar. Så syns vi nästa söndag.